utrustningen packad, vantar på och mössa på. Varför då? Jo, för att vintern är här och det är så jävla kallt ute. Så att det behövs. Och så nära du kan komma jordgubbar nu, det är väl i den här formen. Annars blir den typ djupfryst och sen får tina upp. Vi ska åka till Ulf Zackrisson idag. Ni kommer ihåg Zacke, killen som hade den där toksnabba El Camino som jag träffade i somras. Han sålde ju den och flyttade över lite delar mellan bilarna. Och ny motor ska visst i också. I det nya bygget, ett Corvette-bygge som han håller på med. Och jag vet att till och med han hann köra i somras med den. Men som det ofta slutar, mycket vill ha mer. Det blev ju det. Jag fick ju hem grejer och lyckas ju få ihop den under semester. Och då sa jag det att gå bilen till ordinarie anmälan för Tierp då, som skulle köra en tävling i augusti. Och den anmälan gick ut på onsdag. Gå bilen på onsdag kväll, då kör jag. Då anmälde jag mig. Och det gjorde den, så att det var det bara anmäla sig. Nu hann vi tyvärr inte få köra färdigt, men premiär med en ny bil, gammal drivlina för sig, men jättenöjd. I slutfart som bäst och 10-19 i ET. Så det var väl okej. Okay. Var det personligt rekord också eller? Ja, ja. Ja, de kom ju på löpande band där med en 320 kilo lättare bil. Så att, sen blev det att lära om sig lite grann och köra den jämfört med Camino. Då. Den gillar ju att stalla mer och lite såna här saker. Så att de avlöste varandra. Saknar du Camino? Mycket. Hör vad hemskt. När jag satt ut annons, det var ju som när man anmälde vovven till sista veterinärbesöket. Det var ju inte någon lek efter 12,5 år. Ja, man har ju gjort några pass och liksom, det är ju som hela egentligen utvecklingskurvan är ju tack vare El Camino. Så att det är provat det ena och det andra med det. Och sen när man såg den rulla iväg också på kärra, så det var men det är bara att bita upp. De som inte såg det första besöket, du har ju tagit delar ändå från Caminon till den här. Ja, precis. Motor och låda fick ju då Caminon donera, så han stod ju som en gasser då i det andra garaget som jag har. Och det var som en kompis sa också, att det ska bli intressant att se hur länge du putta runt på den där bilen innan du säljer den. Och ja, han fick ju rätt. Så blev det ju. Och det var med den drivlinan jag körde då. Sen när den då blev såld, då var det bara skynda sig att försöka återställa alltihop då, till ursprungsskick. Så att det var några kämpiga veckor där ett tag. Och grejer skulle i den här, och det var grejer från USA som skulle i den här också, och allt det kom till slut. Ja, där i mitten på sommaren kom ju det då. Så att det var ju tack vare det som jag fick. Så jag fick ihop fyra svängar. Det var ju Tierp, Sundsvall, Söderhamn, och så avslutade jag med Åmsele då. En av tre superklassar när man kör alltså 10,90 superstreet, 9,90 i Supergräs och 8,90 i Supercomp. Och Uffe Zackrisson uppe från Umeå, det här är hans andra tävlingen tror jag, mig vetligen. Så står det som en liten lodis. Är det motorn från pickupen han har i här, eller är det nybyggd? Är det pickupmotorn? För jag hör nästan det på ljudet, för jag vet inte fan om jag har hört någon motor som är så pass argsint på varv som den här småblockarna han har där uppe i Zackrisson. Men han har ju byggt bil, han har satt in en lite mer racingchasse då. Att jag tyckte han var cool med pickupen där, en av mina favoriter. Ska köra mot Marcus Molund ifrån Östersund. Och det här är ju alltså Uffe Lundgrens gamla bil som han har kört med.
Och jag har inte riktigt tänkt med på den försäljningen som har varit. Och det fick jag ju höra morse och det kan ni ju beskriva. Men det var en annan femma. Kvaltrea i vänsterbanan. Kvaltrea i högerbanan. Kvaltplatsen superstrid som man skulle få köra 10.90. Vi ska se hur mycket saker som kan hamna närheten av 10.90 då. Eller om det går för fort. 10.87.155. Då provade jag en ny klass för mig och en ny gran. Då provade jag superstrit. Och då var det prov 500 gran där. Och det var ju spännande. Man har ju för lite rutin för att köra en indexklass och där. Alltså, men jag tror jag var som närmast kanske 300 delar från index. Med en som bästa reaktionstid 800 delar. Så att jag skulle åka ut i första rundan, det tror jag ju som för givet. Men du var ingen främling där nere. Jag vet att spiken, Ulf Karlsson, han känner igen det väl. Jo, det stämmer ju det. Han var ju ganska förtjust i El Caminon. Och det var väl lite nudda fågel med flakbil då, med en liten arg småblockare. Och det gick ju bra. Dial-in-mässigt var den ju en fantastisk. Han gick ju otroligt jämnt. Den är saknad av många bland annat mig, men jag ville vidare och sådär. Och samtidigt, den började pågå ganska fort. Så att skulle det hända någonting så var ju en båge att föredra. Men det är inte bara att sätta in en båge i en pickup. Eller. Så då fick det bli den här då. Om vi ser tillbaka på Söderhamn då, gick det där ner? Det gick jättebra där. Personbästa mässigt, inte tävlingsmässigt då, men det blir som en utvecklingskurva det här också, att lära känna en ny bil, en helt nytt chassi för mig då, med Fålink och grejer. Jag är van en gammal K-Link, i och för sig ganska hårt uppsatt då, men det här är en racerbil, alltså det går inte att jämföra. Skulle du säga den största skillnaden då? Största skillnaden är hur odramatiskt det går i den här bilen mot för El Camino. Det bröt och kändes, det är ju skitafränt. Men den här ansprättar ju bara iväg. Alltså det är så odramatiskt. Så, ja. Vi får väl se till nästa sommar då om det fortfarande är lika odramatiskt. Men jag är tveksam. Och sist men inte minst så blev det Omsele Umeå Open. Ja, det blev ju det. Och det blev det ju att ställa till och vinna då 10,5-tumsklassen med den. Jag hoppas att nästan ballare än så blir det ju inte. Men så kommer vi till den här som alla säger, mycket vill ha mer. För du är ju inte nöjd där. Du skickar iväg motorn nu, eller? Ja, men chassit är ju undermotoriserat. Det känns ju liksom. Den hånler ju bara mer eller mindre åt. Men så att då tänkte jag som så att om jag nu har en riktigt fin bil att tävla med och jag kan ju som inte göra allt. Så då tänkte jag, då sätter jag ihop kaminen och så säljer jag den. Och så använder jag delar av den slanten och köper en drivlina till den här då. Så att på den vägen är det ju. Och nästan i samma veva som jag sålde kaminen så hade jag ju köpt en motor då. För det fanns ju på lut. Så någon veckan efter jag var och levererade kaminen så då var jag upp till Luleå och hämtade motorn. Så vad kommer att hända här i vintern då? Nu blir det en 406 som hamnar i den här och förhoppningsvis en powerglide om jag lyckas få tag i den. Då kommer det börja på gå ganska så fort. Låga nior misstänker jag. Bromsskärmen lär nog få sättas fast också. Så att, håller det bara ihop och det tar fast så då kan det sprätta iväg riktigt bra. Här var det tomt. Här är det tomt. Det är återställt till El Caminon så att, det är en bit ner i södra Sverige idag. Men nu sitter ju en motor i en bänk hos Jens, så det får man roa sig med nu på helgen. Där ska vi egentligen bara tuna och kolla vad vi har, kurvorna och effekten. Och så då kan man beställa en konverter utifrån det och sätta givetvis en utväxling då, både i lådan och bakaxeln. Och du höll på att böka lite här under när jag kom.
Ja, nu håller jag på att återställa inställningar för fäste då, för han gick ju lite aggressivt i oms, eller kanske lite för aggressivt, men det handlar ju mer om orutin hur man ska ställa in det här. De här pinnarna, det ska tillbaka till ursprungsläget. Det var lite klint här under. Ja, den är ju riktigt fin. Nästan till lika fin under som man är utanpå. När fyller du på med den nya här då, tror du? Den lär nog hamna på plats här väldigt snart. Hoppas väl att vi ska vara klar med bromsningen här till helgen. Så att då blir det att hänga in den. Börja på mocka med avgassystem och sånt där. Sånt där roligt? Ja. Det förvisso. El och bränsle och sånt där kan jag tycka är lite roligare då än brumrör. Men det ska ju dit, så att det får vi se om vi får tag i en växellåda. Behöver få tag i en powerglide-låda. Gärna med SFI-hus, så att man inte behöver tänka på den biten. I övrigt invändigt och så där är det ju inte gjort något. Jag har dragit om elsystemet, har jag gjort. I brist på annat att göra och vänta på delar, så då, det klippte jag ut. Och så sen drog jag om det, för det var mycket samma färg och lite såna här, och det kan bli lite jobbigt när man ska felsöka om det händer något. Sen är det nog inte gjort något mycket mer här inne. Är det något mer som ska göras då? Ska du sätta typ din prägel på den här bilen? Det kan jag inte påstå. Man vill ju köra, så att det är körningen som är det som lockar mest nu. Sommaren känns jävligt långt bort nu, va? Ja, som tur är skulle jag väl nog säga, med tanke på vad som ligger framför, så att just nu ingen nackdel, men visst vill man ju köra. Dörrarna här är ju fortfarande original och tunga. Och bakrutan, den ska vi inte ens prata om, den är ju astung. Ja, det finns vikt att tjäna, det gör det absolut. Det är ju lättare att vikta än lätt bilen, tvärtom så att säga. Det är svårare om man har vikten på fel sida. Här är viktigt. Ja, alltså en racerbil ska ju vara lätt. Allting blir ju enklare. Det blir enklare att släpa runt den också, inte att förglömma. Just att du bytte tak, det var ingen sån här designgrej, va? Utan det var ju mer att du är tvungen att ha det för att kunna dels köra så här fort och dels för att kunna ha säkerheten för banan. Ja, det var ju plastglastak då. På dem. Fanns ju att välja på som option till de här bilarna då. Original så sålde de som med glasfibertak. Och så kunde du välja till då ett glastak då. Rök eller genomskinligt eller vad du nu önskar. Men då var det ju en som tappade en targalucka på en i Sundsvall var det. Och efter det vart det inskrivet i reglerna att får ej finnas. Så att, jag var tvungen att sätta dit ett glasfibertak. Så det är ju skillnad om den här ramen. Taket är ju folierat nu. Det var ju sån där gelcoat. Och så sen är det folierat tillsammans med targabågen då, för att få lite enhetligt. Hur ser du på kommande säsong nu då, när du är färdig med allt det här i vinter? Ja, det blir ju väldigt spännande. Det ser jag ju verkligen fram emot. Dels hur det kommer att funka då, givetvis, och så vilken klass det kan komma att röra sig om. Men igång ska jag först. Ungefär som jag tänkte i somras, så att jag ska igång. Och Pro ET för mig är ju en klass som ligger väldigt nära hjärtat. Så att, så länge den hålls över 9 sekunder så lär jag nog vara kvar där. Det tror jag nog.